Jag kommer inte köra med luft. Alltså man får damp på den här när det är vad heter det, så där många som ja, när man får den där hela tiden, två stycken. Vad tror du om den här då? Lite. Gillar du den här med? Det är bara skriva klubbs hörni och då ska vi recensera nu. Jag tycker den här, jag tycker inte om den här alls. Gör du det? Vi ska ha spelupplevelse på den här hörni. Ni vet hur det funkar med restriktion 1, 2, 3, 4 eller 5. Där 1 är lägsta och 5 är högsta. Så spelupplevelse på den här hörni. Vad, ja. Nej, alltså, jag tycker den här är... Ja, vad säger du? Jag har ju sett vad som kan hända på den här, så... Det är nice. Nej, alltså, jag måste ge en... Jag kommer ge den här en trea på spelupplevelse. Den här är alldeles för stökig. Vad säger ni i chatten? 1, 2, 3, 4 eller 5? På spelupplevelse. Det är alla olika. Jag ska 4, 2. Och du sa vad då? Abbe? 5. 5? Ja, men den här gillar jag för att man kan ha verkligen extra funktionen att man kan betala för två skatter. Ja, det är mycket 5 alltså. Fem. Alltså det kommer bli en 5 då, I guess. Alltså ni måste räkna helheten. Det är det, alltså med två skatter så absolut. Men då får vi, ska vi sätta 4 eller 5? Sätta 5 då, det är inte ofta det blir då. Sätta designen då. Alltså designen får en 5 av mig, den är grym. Designen är riktigt bra. Sätt en 4 skriver de. Jag håller med att designen måste få 5, den är grym. Nej, det går nog inte att designa den här bättre. Tror jag. Ja, så är alla tycker olika. Så är det. Det är därför vi recenserar. Alla får skriva vad ni tycker och tänker. Sätter vi en 5 eller 4 då? Sätt en 4 tycker jag. På design. Ja. Så nu ska vi en till sån här på bonus då. Musiken, ja. Jag sätter nog 4. Den är bra. Vad säger ni om musiken, chat? Fem, oj. Här går det fort i hockey. Fyra, tre, fyra, fyra. Det luktar nog 4 alltså. 5. Jag luktar typ en 4. Ja, den här kommer få högt alltså. Ja. Oh. Ja, jag vet ju. Jag hade ju nästan velat att Bilsa skulle varit med nu. Ja, han hade skrivit 5 på allt. Han hade ju gidrat. Han hade ju vevat mot alla. Nej, jag har fått max min grabbar. Jag har fått max, jag har fått max min på en allt. Ljudet då? Ja, ljudet chat. Vad säger ni? Säger vi om ljud, 1, 2, 3, 4 eller 5. Alltså ljudet med två skatter, så det är inte extremt jobbigt. Eller är det bara jag som tycker det? När en vi kör nog med dubbelfunktionen. Ja, men då. När den bitar varje runda. Hur är det jag drar på det då? Bärnan. Det går inte. Vart tog den vägen? Vart drar jag på skatten?
på pengarna då? Det är ju borta. Ner. Ner. Va? På pengar. Ovanför autospinnen va? Jag tror inte det, jag får starta om den. Där. Och så två skatter då. Ja. 3 kronor. Och så då... Jaha, 3 kronor och sen så kör vi 20 stund. Då får ni se den här med 2 då. Den här funktionen gillar jag. Nej, den låter ju hela tiden så här. Det är skitjobbigt. Jo, men det är ju liksom... Det är ju ett bättre sätt egentligen. Och du får ju aldrig bonus heller. Det är det som är problemet. Alltså, hade Gates 1000 haft en sån här funktion, alltså... Jag nej, det hade jag aldrig spelat. Jag hade aldrig spelat. Men, ja, vad säger ni, chat? Är det där? Ni som bestämmer hörni. 1, 2, 3, 4 eller 5. Var vi på ljud eller? Ja, ljud. Alltså, jag vi är på ljud, trea. Jag ger en 3. Oh, vi fick bonus va? Yes. Ljudet då hörni, innan vi går in i bonusen här. Ljud 1, 2, 3, 4, 5. Jag säger en 3. Vad säger vi om ljudet då hörni? 1, 2, 3, 4 eller 5? 3, 3, 3, 3. Jag säger 3, vad säger du? 4 eller? Ja, jag säger nog 4 rakt igenom bara. 4, 4, 4. Ja, men det kommer bli 4, 5 där också. Då blir det en 4. Det är högt. 4, 4. Ja, men nice. Då så, ja. Då är extra funktion va? Ja, ja extra funktion. Slipper vi köpa bonusen, gött. Kör vi bonus. Jag fattar ingenting, så du får ju typ guida. Men vad är det man ska ha? Du vill att allting ska connecta med gångerna, fast du vill att gångerna ska vara högre. Okej, okay. Så det här är jättedåligt det som händer nu alltså? Ja. Så det här blir ju inga pengar i bastun. Jag fick 45 spänn. Nice! Ja, vad tyckte ni om bonusen hörni? 1, 2, 3, 4 eller 5? Alltså, kommer han då? Ja, nu är han här, vet du. Det är bara för att du har fått max win. Ja, det är 5 alltså, herregud. Ja, då ger vi den 5 då. I'm up for it. Den är, jag alla jag det är kul att alla tycker olika. Så det är nice. Skriv en 5 på den då. Den här fick ju svinhögt alltså. Nästa kan också få högt. Ja, det kommer han. Jag hoppas att folk inte bara säger för man har vunnit eller förlorat på den, utan man får vara opartisk. Alltså jag är nervös för Sweet Bonanza Nabba. Fan! Ja, hoppas vi... Men får vi vanliga bonuset då behöver jag inte. Jo. Nej, absolut jo. Inte. Det är inte du som har gjort i reglerna. Absolut inte. En super ska vi bränna idag. Nej, det ska vi inte. Chatten som bestämmer. Nej, ska vi inte göra det? Jo, verkligen inte. Du hör till i resten. Att det resten ser. Nej! Ja, bildsan, släng en poll. Nej! Vi spelar ansvarsfullt och det blir ingen poll. Men vi ska lösa en på Sweet Bonanza. Ni behöver inte lägga poll.
Får vi en bonus till här eller? Det vore ju fantastiskt. Ja, nu ligger en på. Ja, men alltså ni är så stekta alltså.